Och där åker Honecker ut och in kommer Krenz. Krenz till Moskva och där är han tillbaka igen. Och där går hela regeringen också. Där går de rakt igenom muren. Nu byter de regering i Prag. Och nu kommer Bulgarien också. Nu byter de regering i Prag igen. Och nu är vi inne på upploppet till Leipzig. Och nu går hela politbyrån. Går där ut som politbyrån och öppnar gränsen till väst. Och Ungern är fortfarande i ledningen. Och nu åker Krenz ut. Krenz åker ut till följd av Husak från Tjeckoslovakien. Jag undrar om inte Gorbachev tänker begära timeout snart. Ja, god kväll och välkomna till Helt apropå och sketchshow från en tid som flytt. Jag tänkte på en sak apropå den här sketchen. Kartritare måste vara ett av de mest frustrerande jobben idag. Möjligen då i konkurrens med att vara fönsterputsare i södra Polen. Jag menar, man tar två tag och sen är det dags att börja om igen från början. Det är väl kul att Europa har blivit så dynamiskt. Enda nackdelen är att vid nästa OS kommer invigningsparaden att ta 3 veckor. Nåja, nu är det ju inte allting som har blivit så positivt. Jag tänker då närmast på tragedin i det forna Jugoslavien. Och här i Sverige är vi ju mycket bekymrade för hur det ska gå för den svenska skolan. Ett EG-medlemskap kommer att ställa stora krav på mycket i samhället. Hur ska det gå för den svenska skolan? En skola som kämpar med stora nedskärningar trots gamla böcker och usla lokaler. Jag vänder mig till rektor Ingemar Flodén. Ja, så illa är det ju inte. Alltså, det är det inte. Jo, det är fruktansvärt. Alltså, böckerna är så gamla så att när A och B ska gräva ett dike till C så får de 35 öre i timmen att dela på. Och det är de nöjda med. Ja, och nu säger skolminister Göran Persson... Tri! Att tyskan ska bli obligatorisk igen. Men kommer ni ha råd att ge eleverna böcker då? Nej, böcker kan inte bli tal om utan... Det får bli så att jag försöker berätta lite hur det är. Han avfinter in och hos en tack och sånt. Ja, och apropå Tyskland då, nu när det har blivit enat så måste ni väl i alla fall ha råd att köpa nya kartor? Nej, det behövs inte för att på de vi har, där är inte Tyskland enat. Har vi på er bekostnad rest runt till Rio de Janeiro, Seychellerna, Bangkok och New Delhi. Och vi skulle vilja lugna alla som hört av sig med att den här flaskan, den kostar ungefär lika mycket i tax-free-butikerna i Rio de Janeiro, Seychellerna, Bangkok och New Delhi.
Men vi skulle vilja utfärda en liten varning om det så att du just nu står inför valet att åka till Indien. Åk gärna dit. Bli gärna kanon. Men berätta för satan inte att du kommer från Sverige. Nästa. Har också du problem med att komma in i Sverige? Ta nya asylcelters. Nu med kom du in. Det garanterade botemedlet mot allt. Från feber till invandrarvärk. Smält in i det svenska samhället. Smält den asylcelters. Ja, hösten 89 så hade Invandrarverket, ja, precis som nu, det minst sagt en aning körigt. Flyktingarna vällde in och man sökte efter en lösning att ge dem tak över huvudet. Och vad var det naturligare än att ta till den semestrande Svenssons eget favorittillhåll, en smockfull campingplats. Den svenska flyktingpolitiken skördar ännu en framgång under Invandrarverkets så kallade jamboree i Eslöv, där mängder av tjecka flyktingar samlas till några händelserika veckor. Hans majestät konungen är förhindrad att deltaga, men de frejdiga flyktingarna roar sig ändå kungligt med allehanda aktiviteter såsom sängliggande, sängsittande och sängstående i de ultramoderna beredskapstälten av svensk kvalitetskanvas. Med rinnande vatten från golv till tak. Se här hur en av lägerdeltagarna tar hand om en brandbomb som i likhet med kottar och stenar representerar ett urval av lokalbefolkningens generösa gåvor. Och här ser vi en av flyktingskarans friska viljor slå en svensk pinne i den skånska myllan som ett tecken på uppskattning. Ja, det blir sannerligen några oförglömliga veckor för dessa brickor i Invandrarverkets spännande spel. Och håll i hatten, gott folk, inför nästa lägerträff. Ni kan lita på att Invandrarverket inte kommer att spara någon möda på att fortsätta överraska. Håll i hatten, håll i hatten. Nästa! Ja, men jag lovar er, det är sant. Skulle du vara invandrarminister med den jävla frisyren och den brytningen? Ja, oh, nej. Jag åkte hem till Polen igen bara. I slutet av 1990 så visade en undersökning att det var lika många som skulle rösta på Moderaterna som på Socialdemokraterna. Socialdemokraterna, de fick ju kalla fötter, vilket naturligtvis var speciellt besvärligt för Ingvar Carlsson. Och man spekulerade i vad motgångarna kunde bero på. Det kunde i alla fall inte vara färgen. Rött alltså. Eftersom den enda som hade höga uppskattningssiffror, det var tomten. Och han är ju röd. Och just det tog man fasta på i en video som skulle ta Socialdemokraterna ur krisen. Det är ju vi som skapat Sveriges julsång. Tänk på oss när du har kul för tomten är röd. Visst är han röd. Utan oss fanns inget överflöd. Nej, inte ens någon moms på bröd och skatten är sänkt. Just som vi tänkt. Hyran är höjd. Kom julefröjd. Åh, vad tomten är röd. Visst är han röd. Han är röd. Om du inte tycker att vi ska finnas i granens topp, ska du ändå minnas att tomten är röd. Tomten är röd. För annars kan det vara för avvärt att årets klapp går till skara bärfans. Tomten är röd. Alldeles röd. Tomten är röd. Glödande röd. Åh, vad tomten är röd. Tomten är röd. Rosen röd. Överparti
Visst vore det en skräckvision att inte ha oss kvar som tradition när tomten är röd. Han är ju röd. Snön ligger vit. Granen är grön. Ja, men tomten är röd. Tomten är röd, han är röd. Den säger inget till barn. Va? Jenny Nyström dö? Vet ni vad det betyder? Inga fler tomtar. Ja, Andersson, ni har råkat ut för en åkomma som tyvärr kommer att bli allt vanligare under 90-talet. Ni har fått en släng av växthuseffekten. Ja. Har vi inte glömt att ta på oss hjälmen? Nu ska det se ut, ja. God's free. Är det inte en verkligt underbar andligt upplyftande morgon, här? Det är för fan 3:30 på morgonen. Just det, här. Och vilken underbar himlesänd för fan 3:30, eller hur? En för fan 3:30 fulld med Guds frid, herr. Åh, hur mår ni? Denna gudomligt livsbejakande morgon, har ni för mig? Jag jobbade just på den när ni ringde på. Och hur mår er underbara fru här? Vad fan? Vad i helvete är ni för några? Jehovas herrfrisör. Jehovas herrfrisör? Må eder jäsa aldrig glesna tack vare Guds balsam 2000. Vi är här för att överlämna ett litet budskap. Ja, det är jag med. Dra åt helvete! Nej, men... Alldeles förvånligt. För djävulen försvinner mitt hus! Ert hus? Men säger inte den heliga skrift att du ska icke kalla ditt hus för det att dina hjärtor skulle vara hemlösa? Ja, säger den inte det. Nej, det gör den inte. Men å andra sidan så säger den att du ska lägga din bena i Guds hand. Ja, och lite mer till vänster tycker jag. Ja, du ska förna dina locker och du ska lägga blonderade slingor i ett tapper för att förhöja lystern på din gässa. Ja, sannerligen. Och med Herrens stöd permanent så... Okej! Vad kostar tidningen? 5 kronor styck. Ja, okej. Här är en tia, det är jämnt. Försvinn! Herrens frid över frisyr, herr. Fridigt! Jehovas herrfrisör. Vilket jävla skitsnack! Då, gäller det här med en tunnel under Öresund. Jaha. Ja, och min bror här, vi kan åta oss och ordna en. För 5 000 kronor. 5 000 kronor? Hur skulle det gå till? Ja, det är så att min bror här, han tar en spade och åker över till Danmark och börjar gräva. Och sen så gräver jag ju från detta hållet. Fattar ni överhuvudtaget vilken otroligt avancerad ingenjörskonst som krävs för ett sånt här projekt? Vad händer om ni inte möts på mitten till exempel? Ja, då får du 2 tunnlar för samma pris. Djupt inne i den oländiga svenska skogen har de dragit sig undan för att skapa 4 av den svenska musikbranschens mest seriösa och framgångsrika artister som efter utländsk förebild slagit sig samman i en supergrupp med det kreativt laddade namnet Krävlings. Vi tittar in i deras lilla inspirerande gryt och lyssnar vi riktigt noga kan vi höra det geniala förslingsverket. Det finns ett sätt att tjäna en slant om man är fräck och tänker dansant. Man tar vad man har och blandar med rim. Man betonar fel, får pengar från Steam. Skuggor som ljuger, tyranneri.
Kommer ni ihåg alla de ryska flygkaparna som tog sig hit till Sverige? Jag begrep aldrig riktigt hur de resonerar. Jag menar, det är ju en sak om man är trött på det sovjetiska systemet. Men att fly till det enda land i världen där kommunismen gick framåt verkar lite ogenomtänkt, alltså, det tycker. Men nu har det ändrats. Jag menar, nu är ju de svenska kommunisternas möteslokal mycket glest besatt. Det är bara partiledaren som är packad efter vad jag har förstått. Alltså. Det är ju inte så lätt i det gamla ideallandet Ryssland heller. Alltså. Jag hörde att Jeltsin, han höll ett tal häromdagen då han eldade massorna. Och han började med att säga, jag lovar att inom 3 år ska varje ryss ha en färg-tv. Och alla applåderar. Och då fortsatte han med, om 6 år så ska varje ryss ha en egen bil. Och han fick ett enormt bifall alltså. Och då tog han i. Då tog han i med att om 9 år så ska varenda ryss ha ett eget flygplan. Och jublet finns det inga gränser. Alla jublar. Ja, alla utom en liten man från Ukraina tror jag. Han räckte upp handen då och frågade. Jag ursäktar mig, men vad ska det vara bra för att ha ett eget flygplan? Jo, så Jeltsin, om vi tänker oss att Petrov bor i Petersburg och läser i Pravda på morgonen att det har kommit in ett parti apelsiner i Moskva, då är det jävligt bra att ha ett eget flygplan. Så visst måste man säga att utvecklingen går framåt på något sätt. Men det fanns starka krafter som ville dra i handbromsen. Ja, om du nu hade haft någon bil alltså. Du menar alltså att den här dominoteorin nu är applicerbar på Sovjetunionen? Det stämmer. Folkomröstningarna här i Baltikum kan mycket väl leda till en dominoeffekt i hela Sovjetunionen. Skulle du vilja visa tittarna hur den här teorin fungerar? Ja visst. Dominoteorin säger alltså att om en delrepublik uppnår självständighet så kommer detta att sprida sig till grannrepublikerna. Sovjetstyret kommer då att falla i republik efter republik, precis som de här brickorna. Om jag nu låter en bricka falla, eller, ja, om jag låter den här falla, kanske. Det verkar precis som om de sitter ju fast. Det är någon som har spikat fast brickorna i bordet. Ja, jag förstår det. Ja, vi hälsar vår första tävlande välkommen. Vill du presentera dig? Yitzhak Shamir. Från? Israel. Där du är premiärminister. Och ditt ämne är? De mänskliga rättigheterna. Ja, Yitzhak, om du är beredd så tar vi ditt specialämne först och du har då 90 sekunder på dig från och med nu. Vilket land har enligt Amnesty International fängslat mer än 5000 människor utan rättegång de senaste 3 åren? Sydafrika. Fel. Israel. Vilket land dödade mellan 1987 och 1989 540 obeväpnade demonstranter? Sydafrika. Fel. Israel. Vilket land har skjutit ihjäl mer än 110 barn sedan 1987? Sydafrika. Fel. Israel. Vilket land producerar de godaste apelsinerna? Ah, Israel. Fel. Sydafrika.
Den misstänkte utlänning som sedan 1984 varit förbjuden att lämna sin hemstad dömdes i veckan till en månads fängelse för vägran att anmäla sig 3 gånger i veckan till polismyndigheterna i Johannesburg. Förlåt, till polismyndigheterna i Haninge. Haninge utanför Stockholm, ska det stå så? Ja, så jaha. Ja, men då så. Han är kurd. Vet du vem jag träffade på puben? Vem då? Elvis! Vilken Elvis? Elvis! The King! Alla rykten om att han lever, de är sanna. Men han satt där i baren, livslevande. Ja, men dra den om rödluvan också. Du hör vad jag säger, det var han. Jag fick till och med bjuda på öl. Jag fick till och med bjuda på 10 öl. Kan du tänka dig? Jag fick bjuda The King på 10 öl. Vilken ofattbar ära alltså. Oh, vilket skitsnack alltså. Det är väl någon knäppjök som har lurat igen. Förmodligen ser du inte röken av honom igen. Ah, där har du allt fel. Han står här ute i hallen. Jag sa att han fick låna vår säng över natten. Du sa vad då? Ja, han behövde lite lugn och ro och komma bort från fansen ett tag. Okej då. Släpp in honom så får jag titta på honom. Ja, det är klart, han har ju förändrats en aning, men nog det är Elvis alltid. Mm, jag vill gärna titta på honom. Stig på Elvis! Stig på, ja. Stig på Elvis. Men det där är väl inte Elvis? Nej, det trodde inte jag heller. Men titta noga på honom. Se, på henne liten rörelse är ju Elvis och det skriker om det. Har inte mat i huset? Jag är ju för fan total utskull. Han pratar ju inte som Elvis. Den där pratar ju svenska. Ja, men det är ju bara för att inte bli igenkänd. Han har Elvis hår. Han är ju skallig. Ja, han har det i fickan. Kom igen Elvis, ge henne ett bevis. Sjung någon av dina gamla låtar. Are you lonely today? Mm-hmm. Are you lonesome tonight, heter det faktiskt. Där ja, men, ser du, tonight. Det här var ju tidigare på dagen. Det här är originalversionen. Han gjorde naturligtvis flera olika inspelningar av det. Jag försäkrar dig, detta är Elvis. Alltså, nu är jag så trött på det här. Nu får det vara nog. Nu åker du ut härifrån. Jag vet precis vad du är för typ. Komma hit och låtsas vara Elvis och så. Nu går du härifrån. Vi har fått nog av det här nu. En jävla kärring. Fattar inte hur du kan vara så korkad. Kommer du hem släpandes med en sån typ till, då lämnar jag dig. Så sant som jag heter Elizabeth Taylor. God morgon, fru Johansson. Ja, det är jag som är doktor Ljungberg och det är jag som ska utföra er starroperation. Två flaskor i skåpet. Både vodka och pissium en päronsoda. Nej, inte för mig. För mig gäller våra nya full och god. Vodka och virke i samma flaska. Full och god finns nu i alla välsorterade langarkvartar. Efterfrågan världen över på succébrännvinet Absolut Vodka ökar ständigt. Och här i Åhus så har nu produktionen nått sin topp, som ni själv kan se. Ja, det var allt här på Åhus för tillfället. Skål! Ja, nu har vi ju haft den här nya regeringen i drygt ett år. Men jag måste nog säga att jag tyckte det var bättre redan med skandalerna på den gamla regeringens tid. Ja, fast på sätt och vis så står de ju för en hel del fortfarande. Jag menar, jag vet inte om ni kommer ihåg när gamle partisekreteraren Bo Toresson försökte smyga undan 250 miljoner i våras. Ja, jag menar, 250 miljoner, det är ju en slant va? Och vad hände när de kom på honom? Jo, Toresson, han sa bara, jag avgår. Och så var det bra med det, va? Det kan vara ett tips till nästa gång ni får rättsskatt. Det är bara att ringa till skattemyndigheten och säga likadant.
Jag avgår. Men det är inte bara den gamla regeringen som fortfarande är att lita på. I Bert och Ian har vi fått ett nytt politiskt komikerpar. Frågan är vilket de är sämst på, politik eller komik. Deras tolkning av grevinnan och bekänten på nyårsafton var ju ingen höjdare direkt. Själv trodde jag länge att det var fröken Julie de höll på med. Ja, nej, även där hade nog det gamla gardet varit att föredra. Jag menar, kan du tänka dig en sketch med till exempel Ingvar Carlsson och Carl Lidbom? Ja. När det gäller Carl Lidbom, då kan jag tänka mig vad som helst. Det var hemskt bussigt att du tog dig tid att ta emot mig, Kalle. Trams. Ja, men du har väl något råd? Du som är en man av värld. Du kommer ju alltid ner på fötterna. Trams. Vad ska jag säga om de dåliga siffrorna och bråket med LO? Trams. Ja, det är det ju. Men kan man verkligen säga det? Och samma sak är det med skattereformen. Trams. Ja, visst är det inte, men vi trodde ju att vi skulle tjäna röster på den. Trams. Då säger jag med facit i handen. Och nu börjar de kritisera mig personligen. Trams. Ja, det är ett av öknamnen. Jag menar, hur ska det gå? Hur ska det bli i framtiden? Same procedure as last year. För gamla svinhugg går igen. Samma förklaringar kan dammas av och håller måttet än. Återvinning är nog bra, men bland det enklaste som finns är att vara den som håller masken och inget minns. Fagra löften blir som nya när decenniet är slut. Allt vi glömt, allt är förlåtet, allt vi renat absolut. I samhällets olycksbarn vet hur man orgar sin trut. Men nu vi vårt krut som i en nyårsnatsalut. Och vågar säga det vi tigit om i alla år förut. För i sanningens minut, då är det dags att ta beslut. Och tala om precis hur framtiden ska se ut. Det finns samma skit igen, samma affärer överallt. Samma historier där sanningen fått sänkt promillehalt. Det finns samma skit igen, samma förvirrade debatt. Efter den kalla fredens skällande nyårsnatt. Och så bara en droppe citron till detta. Åh!